allihopa och varmt välkomna tillbaka till Megavloggen avsnitt nummer 2. Hoppas ni mår jättebra, jag mår kanon och det är gött att vara tillbaka med en ny vlogg. Nu är jag här i Hamburg i min lägenhet, men imorgon så ska jag ta och sticka till Köpenhamn. Jag ska både plåta för ett klädesmärke som heter Shaping New Tomorrow och jag ska hälsa på min kära bror som bor i Köpenhamn. Nu ska jag också säga här, under coronatider så är det väldigt, väldigt viktigt att man är försiktig och att man helst inte reser. Men jag har fått godkänt från både tyska staten och danska att jag får spendera 3 dagar i Köpenhamn. Nu så ska jag bara packa, fixa det sista och sen går tåget klockan 06:38 imorgon bitti. Men jag är super taggad, hoppas ni är taggade och nu kör vi. Vlogg nummer 2 mot Köpenhamn. Qu'est-ce que je veux te nommer? Je veux te nommer l'amour. L'amour à la raison. L'amour et moi, nous sommes un. Nous sommes un. Äntligen framme i Köpenhamn. Nu så står jag och väntar på min bror och sen så ska vi ta och sticka till hans lägenhet och imorgon bitti så börjar plåtningen. Gött att vara framme, det är så varmt här. Hallå killen! Skål! Skål! 27 hearts beat! Välkomna till ett soligt och härligt Köpenhamn. Det var sjukt regnigt och kallt i Hamburg och jag trodde att det skulle vara samma väder här i Köpenhamn. Men så fort jag hoppade av på tågstationen så sprack solen fram och sen har det varit det här vädret hela tiden. Helt fantastiskt. Gick i säng väldigt tidigt för att idag är den stora dagen när jag ska plåta med Shaping New Tomorrow och det ska bli så sjukt roligt. Det är 4 stycken killar som ska plåta och det här är för deras klimatsmarta kollektion. Nu har jag precis käkat frulle med min bror och det är dags att byta om och sen så köra igång. Vi ska vara någonstans inne i centrala Köpenhamn och filma och det är ditåt. Jag är framme i centrala Köpenhamn. Kolla här. Jo. Nu är vi i Shaping New Tomorrow-butiken. Jättegött att vara tillbaka. Jag har inte varit här på så himla länge. Nu ska vi gå runt här i Köpenhamn och plåta på lite olika platser. Sen käka lite lunch och sen så blir det ett videoinspelning. Nu kör vi. Nu är vi på plats. Var är vi hin? Nej. Vad heter det så? Hostelpark. Vet jag inte vad det betyder. Nu ska vi plåta i första location och sen ska vi spela in en film när vi ska cykla. Vi ska cykla i Köpenhamn, ej? Ja, vi ska. What the fuck? My man. I just wanna fuck bad bitches. Du
Då är vi igång och gör filmen. Just nu så håller vi på och cyklar runt här i någon fantastisk park. Har aldrig varit här förr. Jag har sett så sjukt mycket nya delar av Köpenhamn som jag aldrig sett innan. Nu har vi två scener kvar och sen efter ska vi packa ihop och sticka till sluthotellet. Och där ska vi träffa alla andra som har varit med i den här produktionen. Och så ska vi göra en slutscen. Boom! Dags ännu en gång att ta sig tillbaka till tågstationen och röra sig mot Tyskland. Det blev sjukt stressigt på slutet i vanlig ordning. Vi skulle säga hej då och packa ihop. Men slutresultatet blev superbra och det ska bli sjukt kul att visa er. Jag kommer redigera den här videon nästa vecka och det bästa med det är att slutresultatet redan har kommit ut. Hoppas att ni gillade videon och så tar vi ett litet outro när vi väl är hemma i Tyskland. Vi ses där! When do you feel truly free? When you're doing what you're passionate about. When you're able to stretch to your full potential. When you do what you know is right. Or when you take a step back and just enjoy the small moments in life.